Vad gjorde du igår? Jag vaknade klockan 8. Jag duschade. Jag rakade mig. Jag klädde på mig. Jag tog på mig en skjorta. Jag fixade frukost. Jag skar bröd. Jag bredde smörgåsar. Jag tog fram ost. Jag kokade ägg. Jag kokade kaffe. Jag åt frukost. Jag drack kaffe. Jag borstade tänderna. Jag bäddade sängen. Jag gjorde i ordning en matlåda. Jag packade min väska. Jag la ner datorn i väskan. Jag låste dörren. Jag cyklade till skolan. Jag tog bussen till jobbet. Jag tog spårvagnen till jobbet. Jag började klockan 8. Jag jobbade i 4 timmar. Jag studerade. Jag åt lunch med mina kollegor. Jag jobbade i 4 timmar till. Jag slutade klockan 5. Jag träffade vänner efter jobbet. Vi pratade och hade kul. Jag var på gymmet och tränade. Jag handlade på ICA. Jag lagade fiskgryte.
Jag åt middag med familjen. Jag diskade efter maten. Jag storstädade hela lägenheten. Jag tvättade och vek tvätten efteråt. Jag pratade i telefon med en vän. Jag tog en promenad med min fru. Jag såg en bra film på TV. Jag borstade tänderna igen. Jag tog av mig kläderna. Jag tog på mig pyjamas. Jag läste lite i en bok. Jag somnade 11:00. Jag sov i 7 timmar. Jag sov till 6:00 i morse.